Välkommen till Finlandssvenska idrotts julkalender. Idag ska vi träna med magen. Lägg dig ner på rygg och böj dina ben så att hälarna är i golvet. Och så rör du först vid ena hälen och så vid andra hälen. Gör det här 10 gånger. Efter det så rullar du upp och så rör du vid dina knän och så rullar du ner igen. Upp och ner. Och det här gör du också 10 gånger. Lycka till!